Ja, god kväll på er. Alternativt god morgon, det beror på vilken ni ser på den här vloggen. Om ni tittar, det vet inte jag, men det märker, det gör ni som ni vill. Ja. Får rätta till glasögon så att jag kan se vad jag gör. Det är inte lätt att, det är inte lätt att se, det är ju inte lätt att se utan glasögon menar jag. Jo, men jag kan ju visa hur jag ser ut utan glasögon. Så ser jag ut utan glasögon. Men jag kan inte se så bra utan dem, så jag måste ha på mig dem. Så. Sitter de där perfekt. Ja, tisdag idag. Fast det är onsdag när den här videon kommer upp då i och för sig. Och ja, nu pratar jag en massa rappakalja här, men det spelar ingen roll så. Hoppas att allting är bra med er. För här är det lite bra, fast att ja, man ska väl inte klaga. Det är ju höst, regn, dåligt väder. Fast det är ju skönt det med. Nu slipper vi den här härliga sommarvärmen som har varit. Som är 30, uppemot 30 grader i solen och sol och bad. Ni som saknar det, ni kan ju gå till badhus, fast det är många som söker det. Men det saknar det, men det kommer igen nästa år, 2021. Så ja, jag ska fatta mig kort idag faktiskt, eller ja, kort och kort, det brukar jag göra nu för tiden. Jag vet inte riktigt vad jag ska stå och prata om, jag har inget förberett. Så då blir det kortare. Ja, men vi ses väl i nästa video, så ni får ha det så gott. Hej då, så länge. Nästa video kommer ju på fredag. Och då kommer fredagsfräckelsen. Och då utgår fredagsvloggen. Så bli inte besvikna på det. Men vi hörs på söndag blir det då, ja. Med en ny vlogg. Sen blir det tisdag, torsdag, lördag, måndag, onsdag, söndag. För fredagen kommer på... Nu pratar jag med händerna här, så det spelar väl ingen roll. Det kanske ser lite roligt ut. Jaja. Men ja, ni förstår schemat där. Så ja, men vi hörs. Ha det gott. Hej.